För att komma igång med matriser öppnar du uppgiften och klickar längst ner på knappen för att lägga till matris. Det är alltid en bra idé att döpa matrisen om du skulle vilja återanvända den. Här vill jag ha en matris med färdiga kommentarer så att jag bara behöver välja den kommentar som passar. Jag vill inte att poängen ska vara synliga så jag väljer att ta bort poäng från matris. Men kom ihåg att i Canvas värld finns alltid poängen någonstans i bakgrunden. De kommer bara inte att bli synliga för studenter. Och sen är det bara att börja lägga in bedömningskriterierna. Jag klickar på pennan här på den översta för att redigera den. Och sen börjar jag lägga in de möjliga bedömningarna. Så jag klickar på första pennan. Och det går också att lägga till mellanstegen och klicka på plusset här. Och så den lägsta bedömningen här. Jag klickar återigen på pennan. För att lägga till nästa bedömningskriterie klickar jag här på pluskriterium. Och då kan jag antingen välja att lägga till ett helt nytt eller kan jag välja att duplicera det jag redan har gjort en gång till. Och sen bara använda pennan för att gå in och redigera i texten. Det kan ibland vara mer effektivt ifall det bara är lite mindre förändringar som ska göras av bedömningarna. Och när jag är färdig så väljer jag Uppdatera matris. För att använda min matris i en bedömning så börjar jag med att öppna SpeedGrader. Och sen klickar jag här på Visa bedömningsmatris. Det blir lite för smått så jag får dra ut lite här. Så. Och sen så bara markerar jag de kommentarer som stämmer. Och så sparar jag. Och sen kan jag också ställa in den samlade bedömningen för uppgiften.